Det är en fågel. Nej, det är ett plan. Nej, det är superbanan! Det är ett ljussken över staden, något stort och gult som alla ser. Banankontakt av 3:e graden, en fruktraket som kommer ner. Banankontakt är min takt, banankontakt är din takt, och din kontakt är min takt, och min kontakt är din takt. Banankontakt är vår takt, och vår kontakt är er takt, och sambaltakt är 3-takt, och er kontakt är vår takt. Banankontakt, Banankontakt, banankontakt. av 3:e graden, och dörren öppnas på raketen. Banankommandot kommer ut. Nu sköter vi den här planeten, så eländet kan få ett slut. Banankontakt är min takt, banankontakt är din takt, och din kontakt är min takt, och min kontakt är din takt. Banankontakt är vår takt, och vår kontakt är er takt, och sambaltakt är 3-takt, och er kontakt är vår takt. Banankontakt Banankontakt, banankontakt. av 3:e graden.